Born for You Multivitamin Essens är en vegansk essens, en kombinerad ansiktsvatten och serum. Den är bra för att dra ihop förstorade porer, jämna ut pigmenteringar, är djupt återfuktande, innehåller bland annat niacinamid, antioxidanter, grönt teextrakt, polyfenoler och vitaminer A, D och I. Man kan använda den både morgon och kväll och den passar både män och kvinnor. Born for You Multivitamin Essence som är en kombinerad ansiktsvatten och serum i ett. Man kan använda den så här enkelt och applicera mellan sina fingrar, rengjorda händer förstås. Och då applicerar jag den väldigt lätt efter man har tvättat ansiktet med tvättgelé. Den innehåller bland annat niacinamid, allantoin, multivitaminer och antioxidanter som är bra för att dra ihop eventuella förstorade porer, pigmenteringar och ge näring åt huden som sitter kvar länge.